Välkommen till en helt ny video. I dagens video så blir det en Hafagus del 2. Ni gillade förra så nu blir det en del 2. Och innan vi hoppar in i dagens video, det ria på min merch just nu från 13 januari till 15 januari. Vill ni köpa en liten nalle eller någonting annat än tröja kanske, så finns allt på 21% rea endast idag och imorgon. Så checka in det länk i beskrivningen så tänker vi hoppa rakt in i videon. Jag känner igen dig. Jag känner inte igen dig. Nej, men ja, okej. Vänta, hur känner du igen mig? Jag har sett dig någonstans på YouTube, tror jag. Jag har TikTok. Nej, tyvärr, jag har inte sett det där. Hej där! Hej. Varför där är du här? Va? Okej, det var så dåligt. Hej där! Det var ju kolamannen! Såg du? Hallå? Hej. Varför använder du Ome TV? Varför inte? Får inga dejter IRL. Okej, jag är så hårt med helt där. Oh shit. Jag såg min framtid i dina ögon. Tja. Hej. Hallå du. Om du vore en hamburgare på McDonald's så skulle du heta McLecker. Oj, hallå redan. Va? Aj! Va? Har du tandställning? Ja. Det är jättefint. Ja. Tack. Vänta, kan ni stänga av musiken? Hej, hallå. Hej, hallå. Varför är ni inne på min TV? Får ni inga dejter i verkligheten så snygga som ni är? Oj! Ja. Nej, men vad gör vi här inne ens? Ja. Det är en bra fråga. Vi vill ha Stockholmskillar. Nej, du vet inte jag. Ja, jag är från Stockholm. Men jävla bra. Ta alltså. Han. Ja, vänta, hur gammal är du? 06. What the... Vad händer? Ingenting, vad händer själv? Jag bara chillar på Ome. Varför ser han nu som en kille som är med Eva och Adam? Är det en spegel där bak? Eller är det jag som är... Det är en lampa. Fan, vad cool. Tack. Du är också cool. Thank you. Vill du lägga till mig på Snapchat eller ska vi fortsätta flirta på avstånd? Alltså nej! Oh my god! Oh my god! Oh my god, skämtar du med mig? Tja! Jag kollar på dig hela tiden. Fråga vad du heter på YouTube. Okej, vad heter jag på YouTube då? Jag är Johan någonting. Johan, ja. Ja, jag heter Johan. Oh my god. Eller jag kollar alltid när du kör Among Us. Det är ja. Så kul. Insane, träffa Johan på mig. Får jag snälla ta en bild? Ja. Och så tagga Johan också. Så här, på bilden. Hashtag Johan. Yes, Johan for life. Hej, tja! Hej! Hej, vad gör du? Inte så mycket, du då? Ja, jag bara chillar här. Försöker få någon att bjussa på McDonald's. Funkar det då? Ja. Ursäkta mig, men jag tappar bort min e-postadress. Skulle jag kunna få låna din? Va? Va? Ja, ah, tjena. Ah, vad gör du? Ja. Bra, Sam. Att jag hade blått runt. Ej, vilken grann. Oh my god. Alltså hörni, jag tappar bort vad jag är. Kan ni hjälpa mig att hitta vägen tillbaka till ert hjärta? Vad dålig knas. Hur gammal är du då, Jonas? Hur fan vet du att jag heter Jonas? Ser ut som Jonas. Okej, jag är 04. Ni då? Vänta, får jag gissa hur gamla ni är? Vad är jag? Du är vänster. Du är vänster. Jag är vänster. Ja. Okej. Du ser ut som 06 och den andra ser ut som 05. I bästa fall. De har ju bil. Är du skön? Jag sitter i bil. Ja. Jag är 20! Oj, det kunde man inte tro. Jag vet
har sett dig på TikTok. Har du? Ja. Vad heter jag på TikTok då? Va? Vad heter jag på TikTok? Det vet jag inte. Nej. Men jag har sett dig. Ja. Det är coolt. Du vet inte vad jag heter heller? Nej. Okej. Jag börjar på J. Joel. Nej, Arvid. Ej, tja. Tja, det är också tant sig. Lika så glugg som du har. Ej, fan twins ju. Ej, vilken linje går du? Vilken linje jag går? Ja. Bygg. Ja. Ekonomi. Jag ser mig själv i bakgrunden. Nej, sjukt. Är du så här youtuber eller något? Är du gamer eller? Räknas de med spel Fortnite? Jag spelar också Fortnite. Oj, shit, min voice. Oh my god. Vilken... Hallå, streamar du eller något? Nej. Du, jag får lite de vibbarna ändå. Ja. Ja. Mm. Nej, men nej, men åh, oh! Jag dricker också vatten när jag spelar. Skål, stay hydrated. Hur gammal är du? 04. Oh my god. Det är, vänta, hur många rätt är det? 4 rätt alltså. Gamer 04 och dricker vatten. Fortnite. Och Fortnite, du 4 rätt. Ja, jag 04. Vilken linje? Ja. Gissa. Inte ekonomi. Nej, usch. Fan, jag räcker nog. Oh, uff. Nej. På storyn. Nej, vad sjukt. What the fuck? Ja. Säg inte att du spelar in en video. Jag behöver ta med dig om du vill. Jo. Vadå, jo? Men, ja. Oh, shit. What a gang. Vänta, hur gamla är ni? Är du youtuber? Nej. Vänta, hur gamla är ni? Va? Hur gamla är ni? 05. Det är bara att välja alltså. Okej, vem ska jag välja då? Ole, dole, doff. Vilken är barnen? Ole, dole, doff. Åh, det var du. Okej, okay, du är i röd tröja. Ja. Du har varit utvald till att få min Snapchat. Kan vi få lite applåder? Va? Hej. Hej. Det känner jag igen. Jag känner igen dig också. Och det är från skolan. Hej. Vänta, går vi på samma skola? Ja, det gör vi. Seriöst? Ja, Strömbacka. Oh shit, jag var på väg att säga en sak som jag inte skulle säga. Oh shit. Det var vad jag tänkte säga, jag vill höra. Jag spelade in en video där jag haffade guss på TV. Coolt. Och jag skulle säga, vänta, vad skulle jag säga? Du är så söt så att mina ögon får diabetes. Det där var det som jag gjorde i mitt liv. Jag vet, det var det som var meningen. Hallå. Kom in på Ome TV. Behöver en snygg tjej på min thumbnail och i videon. Ebba, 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 Ebba. Har ni sett Ebba? Hallå. Ebba, har du sett Ebba? Hej, har du sett Ebba? Har du sett Ebba? Jag heter Ebba, what the fuck? Jag heter Ebba. Fel Ebba. Tja. Tja. Du är inte Ebba. Va? Nej. Tjena Ebba. Tja. Oh my. Vilma hitta han. Tjena Vilma, tjena Ebba. Okej, okay, hallå. Mm, vad? Hej Ebba. Vad ger mig shoutout? Vilma vill ha en shoutout. Ja. Ja, Vilma, vad heter du då? Jag kan inte... Du kan inte säga sådär. Vilma.bergstedt. Okej, okay, men Ebba. Mm? Nu har jag en viktig fråga som många följare har ställt dig till dig. Mm. Vem är Ebba? Det är jag. Nej, vad ska jag säga? Jag kan inte säga det jag. Vad ska jag säga? Ja, nu. Nej, alltså.
Okej, okay, du får ta över videon. Jag kommer tillbaka snart. Följ Leo på YouTube, Instagram, Snapchat, TikTok. Ja. Okej, okay, allihopa. Likea om ni tycker att jag vill man ska skaffa. Likea om ni tycker att jag vill man ska skaffa. Jag kan inte se ut så här, vänta då. Nej, vad gud. Okej, allihopa. Likea om ni tycker att jag vill man ska skaffa en YouTube-kanal. Så gör vi det. Hur många likes? Hur många likes? Hallå. Do not disturb, I'm eating salad. Hey, vill du vara mitt outro eller? Ja.